Tjena, tjena, välkommen till min YouTube-kanal. I denna gången har jag med mig har video nummer 3 till lägenheten. Nu kör vi. Nu ska vi se vad vi handlar. Vi handlar 2 sådana här krukväxter så. Ta-da! Växterna sitter egentligen inte i krukarna. Nej, de är... Oj! Man kan... Ja, så. Ta ut dem så. Fina, och så kan man göra med andra. Yes. Fina, snygga, gråa krukor. Så är det. De klarar sig alltid, de här växterna. Det är som, fake. Det är det som är bra. Men fina ändå. Yes, det som var i stora valet som fönstret. Ja, som är där ute. Ja. Mm. Nu har vi lampan till mitt sovrum som vi står i just nu. Mm. Här, så ser den ut på bilden. Snygg lampa. Yes. Ja, härligt. Ja. Så ser den ut. Här kommer beskrivningen. Ja. Kanske man måste följa. Yep. Och sen har vi... En fjärde kudde. Ja. Som vi har tillsammans med den har vi ju... Yep. Har köpt. Och kudde. Ja. Och den här har vi nog redan visat. Mm, täcket. Ja, så är det. Perfekt. Och sängen har inte kommit riktigt än. Nej, det tar ju tyvärr någon vecka till. Men... Ja, så är det ju. Ja. Och kopparna är också nya. Ja, precis. Yes. Pelle heter den här. Ja. Lampan. Yes. Ja. Yeah. Ja, det var väl... Det. Så har vi köpt lite annat som åker på lite grejer. Yes, så är det. Ja, men då får vi tacka för dem som har tittat på denna video. Säger vi gilla. Ja, kommentera. Prenumerera, sätt på. Det är en ringklocka. Och dela. Ja. Så ses vi i nästa video. Tack för denna video och del 3. Det kommer några till. Vi får se hur många till det blir. Yes, vi ses. Hej då.